Då så, då är det dags för fredagssoffan igen och det är den 15 november. Och jag heter Janne Persson och jag jobbar som kompetenssamordnare här i Borås stad. Vi hade ju lite problem med ljudet förra gången då och inledningsvis, men 2 minuter in eller något sånt där så funkar ljudet, så att då hör ni Hugo berätta om cykelvägar och allt vad han berättade om igår, förra fredagen då. Vi hoppas att ni hör min röst bra nu och mikrofonen funkar och så. Ni ser ju här, Göran har ju satt mikrofonen här i mitten mellan oss då och flyttat på mig och alltihopa här. Och det är ju ständiga förbättringar här och ständiga förbättringar. Jobbar du med Andrea Ja, Andersson? det gör jag. Ja, och ja, du är ju anställd på Stadskansliet nu, eller du är här på Stadskansliet, men du jobbar mest ut mot de olika förvaltningarna. Ja, vi sitter ju här, Ja. alltså, det var en bra placering att ha oss här då. Fyra stycken som vi är då. Ja, vilka är det du jobbar med? Det är jag då, Andrea, och sen har vi Johan Olofsson, Marika Haxell och Barbro Andrén Ram då. Ja, okej. Och vi har ju suttit här nu då i 2 år i en projektform då och jobbat heltid då med förbättringar då. Ja, och din egen bakgrund är? Jag har en lång erfarenhet utav olika områden i äldreomsorgen, har jag. Bland annat hemtjänst, boende och även vikarierande enhetschef har jag fått pröva på. Och gick ni massa utbildningar inför detta då, eller hur? Det här med Ja, förbättringsarbete. det var ju någonting som Borås stad då anordnade då. Så under 1 års tid så läste vi det här Six Sigma då och Lean lite då. Då gick man 10 tillfällen, men sen så drev man också ett projekt i detta då. Det var därför det var under 1 års tid då, Ja. hela det här då. Och nu avslutas det till årsskiftet. Ja, nu har vi suttit här i 2 år och drivit ett antal projekt då som har Hur många kommit in. projekt har ni haft i år? Sammanlagt så har vi jobbat med 9 projekt faktiskt. Okej. Är det något som har varit bättre än de andra? Alla har varit lika bra. Alltså så fort du vill göra en förbättring utav någonting och sen så kan det bara bli bättre helt enkelt faktiskt. Hur lägger man upp det här jobbet då? Eller, ja, till att börja med, vem initierar? Är det ni som går ut eller? Det är förslag som ska komma ifrån förvaltningarna Ja. som lämnas in och så bestämmer man vad är det vi ska jobba med. Ja, Så att okej. det kommer alltid förslag utifrån då. Utifrån då, Ja, ja, så är som det här ni. inne bestämmer om vilka ska vi ta oss an då. Och cheferna är med på detta och medarbetarna och. Det är ju vi då som projektledare som måste ta på oss den här rollen att informera, jobba med dem, för att vi har ju inte kunskapen om vad Nej, problemet nej. är. Men vår metod är ju att leta fram Ja, just det. vad är problemet? Varför är det ett problem som de Via har just nu? metoden så hittar ni. Jobbar vi stegvis. Ja. Det ligger en väldigt stor tyngd i den här sättet att jobba, att liksom, du måste ha fakta, du måste liksom grotta dig ner väldigt mycket för att sen komma fram till att vad är det för lösning, hur ska vi pröva den? Det är därför det tar ganska så lång tid med de här projekten. Ja, man ska inte tro att det är quick fix utan. Nej, det tar ungefär en 6 till 9 månader liksom för att liksom förankra det och få ut det. Så att en del projekt har ni börjat och så har ni avslutat dem. Ja, Ja. precis, det Men stämmer. det finns projekt som pågår över årsskiftet också. Eller har ni avslutat alltihopa nu? Eftersom vi ska avsluta här i december så ska ju vi vara klara med våra projekt. Men de lever ju vidare. För du måste, Ute. ja, de lever vidare ute. För det är alltid någon, när vi har drivit ett projekt så lämnar du över det till en person som vi kallar då processägare. Det är den personen som förvaltar det sen och följer upp och liksom förbättrar och förbättrar. För det är det handlar om. Vi ger ett första bra förslag nuläge. Sen är det bara upp till dem att förbättra och förbättra. Det ska förändras för det gör ju hela vår verksamhet. Allmän uppfattning om oss som människor, är vi förändringsbenägna eller hur funkar det? Du som har varit ute på många olika Ja, platser. det handlar jättemycket hur jag lägger fram det. Hur jag liksom får med dig att vad är det liksom vi ska göra och varför ska vi göra detta? Ja, är det sådär att vad ger det mig ibland eller? Ja,
det är eller klart, tänker vi, man verksamhet? Tänker man att ja, detta är nog bra för verksamheten? Det blir lite knepigare för mig, men verksamheten blir bättre. Det gör man till slut faktiskt. Ja. Det är klart att när vi börjar rota, då kommer ju allting upp till ytan, om man säger så. Och det är ju inte så roligt att veta att jag har ett problem med någonting. Nej, just det. Så det är klart att det kan liksom, hoppsan, vad hände här? Nej, det var inte roligt. Men när du väl börjar jobba och leta fram och ge förslag och liksom det här det är ett samarbete faktiskt, då blir det faktiskt riktigt bra. Ja, det är kul. Ja. Jag kan tänka mig att det blir berikande för verksamheten. Liksom, jajamensan, det gör det. Att det sker en utveckling och sådär. Er roll är då mycket pådrivare, om jag förstår det rätt. Och så här. Ja, vi behöver ju liksom... det är ju vi som hela tiden ska leverera någonting. Det är inte vi som tar besluten, utan då har man en styrgrupp med oftast chefer som sitter med i den här. Och det är de som beslutar om vi kan gå vidare eller måste backa och leta fram nytt material. Så det är de som beslutar hela tiden. Vi är egentligen bara leverantörer utav det och ska driva projektet framåt, framåt hela tiden. Och det viktigaste i er roll har då varit att plocka fram det här materialet? Ja, det är det. Ja, okej. Okay. Är det något speciellt projekt som du tycker att ni har lyckats med? Ja, vi har väl haft med något här i fredagssoffan? Ja, ni hade ju bland annat hela bilen då, fordonen ja, just som det, vi det hade. Var ju den tjejen där. Ja. Jajamensan, det är ett jättelyckat projekt. Men jag skulle säga att alla projekt är lyckade. Vill man göra en förändring så är ju det bättre än att inte göra en förändring. Men var det inte så med bilen också att det visar egentligen en merkostnad? Just nu, men det, man måste se det över tid också. Ja, det här tar tid att det förändra. Det är det som är problemet många gånger, att vi ger upp för snabbt. Liksom, va? Precis. Om vi har uthållighet ser vi resultat. Liksom, ja, då. Rom byggdes ju inte på en dag, och det gör inte detta heller. Nej. Du ser något, men sen ska det förankras, sen ska det sätta sig. Det nya sättet ska sätta sig ute. Mm. Det tar lite tid. Och sen när det har satt sig så är det bra att gå upp vidare. Och så jobbar du vidare med att förbättra det. Ja. Hur sprider man de här projekten då? På förvaltningen och i kommunen och så här? Vi skriver ju alltid en rapport utav alla våra projekt. Så det finns ju utav det vi har. Det ligger rapporter här. Saxen har gjort ett reportage faktiskt. Personaltidningen. Ja, precis som ni har. Vi kommer ju även ha en... den 28 november där vi kommer berätta om alla våra 9 projekt. 28 november var det, det får ni komma ihåg här. Precis. Nu då. 28 november, och det var på Pulsen? Nej, det är här i huset. Det här är huset? Okay. Då kommer vi presentera alla våra projekt då, som vi har jobbat med. Ligger det på hemsida eller hur anmäler man sig? Ja, det ska det göra. Det kanske rent av ligger på min hemsida. Det kanske det gör, Janne. Ja, just det. Det får jag kolla upp här nu när jag... kommer upp till kontoret igen. Du, avslutningsvis, ett projekt som du skulle vilja ha genomfört här i Borås stad. Det kommer lite plötsligt här nu då. Ja. Du får inte lång betänketid, men är det något område där du tycker att där borde vi gå in och titta? Det var en svår fråga faktiskt, för jag ser det som så här. Det finns alltid förbättringar i varenda sak som man gör, så att jag skulle vilja säga... Vad som helst. Vad som helst. Och tror du att vi kan bli bättre på fredagssoffan också? Hemma? Ja, då, men jag har ju redan förbättrat det. Nu har vi dratt sladdarna lite annorlunda idag. Och Göran, producenten här, han är en fena på det här med ständiga förbättringar hela tiden. Jo, men jag har sett så många förbättringsområden, så vi ska nog ta tag i detta med. Ja, det är bra. Ja. Du, i helgen, gör du något speciellt? Jag ser det på söndag, blir det ju lite uppehållsväder och så här. Så att, har du något på programmet? Ja, då är det fotbollscup. Fotbollscup, ja, okej. Så får man göra, vet du. Ja, men det är bra. Det är gott. Ni får umgås och ha en trevlig helg allesammans. Så ses vi nästa fredag.